أبناء غزة تحت قصف إسرائيل لأكثر من أسبوع. هذا بعض مما تفعله الغارة الإسرائيلية والقصف البري والبحري بالقطاع. أحياء كاملة تسوى بالأرض وعائلات بأكملها تباد. كلنا شفنا الأخبار ونتابع اللي صاير في غزة وقلوبنا متقطعة، لكن الغريب في الأمر أن فلسطين مو بس ضد إسرائيل، بل العالم كله اتحد لمحاربة إخواننا، والإعلام الغربي يتفنن في تلفيق الأكاذيب مما أدى إلى انحياز الشعوب الغربية لجهة العدو. I've just spoken with Prime Minister Netanyahu to assure him of the UK's steadfast support as Israel defends itself against these appalling attacks. وهني كان واجبنا كسكان أوروبا، وهي قيام المظاهرات للفت انتباه العالم وتوعيتهم. وفي السويد قامت المظاهرات في جميع المدن السويدية ومنها مدينة يوتوبوري اللي نتواجد فيها اليوم، وطرحت السؤال الأهم على السويديين القلة اللي كانوا متواجدين في المظاهرة. السلام عليكم، كيف حالكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله طيبين. بصراحة أنا ما أدري شو أقول، الأيام الأخيرة كانت أيام حزينة جدا، يعني الواحد مو قادر ينام، مو قادر يعيش حياته بطريقة طبيعية، خصيصا اللي يعيش في السويد. اللي يلاحظ يعني الميديا أو الإعلام السويدي ماخذ يعني انحاز للطرف الظالم للأسف الشديد، والعالم كله يعني ما أدري، تحس أنه ما يبغوا يشوفون الدمار والأطفال إلا أطفال اليهود والإسرائيليين والظالم. فاليوم في مظاهرة هنا في مدينة يوتوبوري، أنا أبغى أشوف الناس، وخصيصا أبغى أدور على سويديين إذا موجودين، لأن الشعب السويدي تحس أنه يعني ما أدري، تحس أنهم غنم ماشيين وراء الإعلام وراء حكومتهم، تقول لهم أن هذيل ما أدري شو يروحون وراهم. Vad heter du? Cecilia. Jag heter Annika. Hanna. Anna. Jag heter Micki. Kristoffer Lundberg. Jag heter Martin. Och var kommer du ifrån? Från Dalarna i Sverige. Du är svensk? Ja. Jag är från Sverige och Göteborg. Turkiet. Danmark. Du är svensk? Ja, jag är svensk. Vad gör du här idag? Jag är här och står för mänskliga rättigheter. Jag är här för att stödja Palestina. Mm. Jag är här för att stödja palestinierna och deras kamp som är mycket längre än de här senaste veckan. Support till mina palestinska vänner. Jag vill också ge dem hopp, du vet. Jag kommer för att visa solidaritet. Visa min solidaritet för Palestina. Mm. För att helvete den är det har pågått redan så länge. Mm. I 75 år. Vad tycker du om vad som händer där? Det är en väldigt komplex konflikt, men uppenbarligen så visar ju media det de vill visa. Och visar inte hela agendan och allting som har hänt under alla åren. We will raise our voices and we will scream from the river to the sea. Palestine will be free. Palestine will be free. From the river to the sea. From the river. شو رأيك بالتغطية الإعلام الأجنبي؟ هل أدى واجبه ولا مقصر؟ لا، الإعلام أكيد مزيف ودائما بيحاول إنه ينشر الصورة اللي من جهة الاحتلال الإسرائيلي وبيعتم كثير على الإعلام اللي من جهة غزة. الأحداث اللي بتصير بغزة ما أخذت حقها في الإعلام. وهذا الحكي يعني معروف، لأنه طبعا دائما الدول الأوروبية والأمريكية بتساند إسرائيل.
طلعنا فداء لشعبنا ونصرة لشعبنا في غزة، وطلعنا استشهاد أو نصر بإذن الله تعالى، ونوقف ونتضامن مع أخواتنا المحاصرين يلي عم تدمر بيوتهم وأطفالهم عم تتشرد في غزة، وبإذن الله ما منوقف اعتصامات ولا بنكل ولا بننام لحتى تتحرر فلسطين من المي للمي بإذن الله تعالى. تكدو أت ميديان هور يور سيتيوب؟ ناي ناي أرزو ناي ناي Alltså jag är skittrött på media just nu. Jag kan inte följa den alls. Nej, tycker jag inte. Alltså svensk media spelar ju en fruktansvärd roll. Dels så återupprepar de rena lögner om vad som sen så har de en totalt partisk sida på liksom ockupationsmakten. Alltså... Aha. Jag följer inte svenska media. Aha, varför det? Jag mår bättre. Vad tycker du om alltså, svenska folket? Har de full förståelse för situationen? Eller? Nej, det tror jag absolut inte de har. Alltså de har nog inte läst på så mycket i och med att media också är väldigt skruvat åt ett visst håll. Ge mycket mer åt till stöd för Israel än för Palestina i media tycker Aha, jag. Aha, du tycker så. Det är det som är skit med det här samhället också. De flesta säger alltid, jag har ingen åsikt. Ja, det känns på något sätt lite svenskt. Att alltid prata om det som en konflikt. Att det finns två sidor av alltså, det. Om vi snackar all politik sedan 1948 så är det ganska tydligt att vi har en ockupationsmakt och ett förtryckt folk. Jag tror att många faktiskt vet mycket mer än vad de visar. Alltså? Men man måste komma bort från vad som hände i lördags. هم بحالة طبيعتهم هم هيك يعني. هو التواجد هون رسالة للسويد السويد والإعلام السويد إنه لازم يكون تاني عن الموجود هم الإعلام السويد. من السويد كيف هرينغن آنينغ أم دينا كونفليكت. دوم ترور أن الفلسطيني سوم يشيلديغا. بريسيز. دوم فشتوري إنت أن ده إيه Kaligur som startade den här konflikten hållde på att fördriva palestinien al-Nakba. Jag tror att många svenskar har koll. Men jag tror den större delen har ingen koll. Den största delen tror jag lyssnar på vanliga medier eller på våra politiker. Men jag tror inte de hittar egna källor eller möten för att ta reda på rätt information. Saurutna, saurut för rye! Min el bayer, el bayer! Saurutna, saurut för rye! Min el bayer, el bayer! Saurutna, saurut för rye! Min el bayer, el bayer! Ja tassamu, ja habib! Ja tassamu, ja habib! Uqsab tala bir! Ja, vad hoppas du på då? Jag hoppas på att Palestina får det bättre och att vi alla bojkottar Israel. Jag önskar att man kunde spola tillbaka tiden. Alltså det är så långt tillbaka du vet. Vi snackar liksom, det är så lång historia av så här vit skuld från västerlandet. Free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Avslutningsvis.